straight up the section road and finished our place in Canutes in 5 days. Today, we're setting up at Ole's. The wheat is still dry and in good shape, but Ole's in bed with a high fever. Kenny, Klaus, and some of the others have rallied together to help, but Uncle Tor is afraid there's a new blizzard blowing in from Canada, so there's no time to lose. Minutes. How's your papa? He's worried. Well, don't you worry. Things will work out. Jag tror inte det kommer att gå. Nej, jag har nog skulds att komma att gå med den här tröskan. Ja, det ser dåligt ut. Det som bara vill värma upp, vet du, det var så kallt så vill jag göra på mig. Men det är en stygge kulde egentligen. Det är en stygge vind som nu hyllar och kommer till oss. Det blir en snöstorm, vet du. Men allting är liksom lätt att göra sig. Back to the cook car, we had saved 90% of Ole's crop. Thank God for friends and neighbors like these. Harvest dance in town tomorrow night. About time for a celebration.